pushar inte så jävla mycket nu, Niklas. Du vet vad som hände sist. Det var inte jag. Wow, tjockis! Ah, hjälp, Linus! Men jag sa att du inte skulle rusha så mycket. Ska jag gå tillbaka? Tjockisen är död. Nej, Åh, sådana där jävlar! Sådana som teleporterar sig. Vad fan är hon? Get tech me. Boom. Ah. What? Oh, hon har mig. Ah! Hjälp! Ah! Hon är. Vad fan är hon då? Hon är vid mig här. Hon var hon, där är hon ju. Vad skjuter hon på dem då? Hon dog! Dog du? Hon dog. Jag kan inte dö på det här spelet eller? Jag är för bra för det här spelet. Niklas, nu kommer din kompis. Extra life! Vad dör hon ju? Nej. Det var den mappen som buggade sist när vi körde online. Niklas. Vi fastnade in någonstans. Oh shit! Det var nära! Men inte för nära. Oh jävlar! Det är en smalis här inne. Jävlar vad skönt! Oh jävlar! Kom här, min bitch! Sweet. Dum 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 dum. Vi ska hitta någon nyckel nu tror jag. Klias då. Jag tänkte melea dem. Han är Rasmus. Ingen aning. Han är borta någonstans. Jävlar, det är fan med dig, Linus. Ja, det är du som är borta, Niklas. Nej, det är du som är borta. Jag som är här. Jag som håller koll på skiten. Vad för skit? Har ni hittat nyckeln, ja? Boom, boom, boom. Och, alltså jag har inte så mycket skott kvar, ja. Nej. Det är sån här skrikande jävla, har inte vi sett på skit längre. Ta ju bort dem. Oh, jävlar. Nu kommer en monster här. Oh! Nu är det krig. Hej, vad händer? Oh shit. Wow! Vad händer? Det här är som en monster. Där är den jävel. Åh oh, shit. Kasta då. Jag har ingen kvar. Åh oh! Oh, nej. Jag flyger. Jag ser ju det. Den jävla grejen uppe där. Jävla Rasmus. Skjut den. Ditt fel. Jag har 5 jävla HP. Nu dör jag. Ragge förstör game.
Nej då. Nej, nu flyger jag igen. Oj, oj. Så nu flyger luften så jävla löjligt ut. Skitkul. Jag står så helt still och bara... Där är hon. Ta honom nu. Hon har mig. Vilka HP har hon då? Vadå, de dör ju aldrig. Nu har de mig här. Nu. De här är ju helt vridiga de. Seriöst. Två. Men sköter du upp den här? Fult. Ja, ni hittar på fett med hela skott här som slut. Jag med. Åh, nice. Sådana där jävla superskott. Kör den här nu. Den här som jag håller i nu. Det är OP som fan. Den här shotgun granatkasta grejen. Grannkörare. Finns någonting här uppe tror ni? Bra Rasmus. Jag tyckte att byta, skjuta ett skott så jag kunde ladda om. Oh, yes. Så man kan inte trycka på R. Det säger alla nybörjare. Åh jävlar, de här skvättgrejerna dör. Åh jävlar. Oh, ja, då. Skjut den jävla smalen som först. Extra liv, det behöver vi. Extra liv! Oh, shum, bam, bam. Åh! Jag hör en sån där jävel! Åh! Åh! Shit, 39 hoppar kvar! Rasmus! Jesus Christ, motherfucker! Jag tar tjockisen jag då. Nej, man säger smalis, Lagge. Jag tar för ner tjockisen här. Och du, det är en sån här flygande sak här, som är ful. Mm. Som är dryg och också. Down. Jag kan ha fått huvud, din jävel. Nej! Åh nej, de har mig! Ah! Jag kommer dö! Här är ord. Fan är den? Ja, vad fan ska vi nu då? Ska vi hitta någon nyckel? Vad ska jag? Tur är nyckel. Ja, jag har redan hittat nyckel. Ja, då sticker vi dit då. Men, stanna. Jaha. Så kan man sluta prata och bara... Åh... Ja, det här låter ju bra. Nej, det är nu vi ska hitta på bensin till bilen, tror jag. Nej, det blir... Är det nu? Ja, det är nu. Nej. Det är en bil här borta. Ja, jag vet, men det är inte än, eller? Vänta. Måste vi komma fram till bilen först, då? Ja, ja. Åh, nice. Ja, så kommer den där framför mig. Jag kan tjockis bakom den. Den är smalis. Ja, jag tar upp gas nu. Go fill the car, sa jag. Men nu kommer så här skrikande jävlar. Ja, det finns gratis ammo till rocket launcher här. Ja, en... fylld. Looks like I'm gonna need some more. Fan är det där uppe? Extra life! Vad fan var det där då? Jag hittade sån energy... heter det... ammo. Den här jävla laserkanonsprylen. Niklas, var du någonstans?
Jag springer till bilen. Shut up and drop down. Ragnar.